Du berättade ju under din föreläsning lite om olika typer av terapier då, som man kan använda sig av, eller olika ingångar i psykedelisk terapi. Ja. Om du kontrasterar kognitiv och psykodynamiska terapier, vad tror du kan finnas för fördelar med respektive form? Det är ett väldigt stort spörsmål. Jag tror att fördelarna med de olika terapiretningarna vill också reflektera lite att du kan ha möjligheten till att hjälpa fler patienter. Några patienter har väldigt gott utbyte av kognitiv terapi generellt, och de vill också säkert få bättre utbyte med kognitiv terapi och psykedelika. Men det är också en rekke patienter som inte får något särskilt utbyte av kognitiv terapi. Och så förstår jag en del terapeuter som inte är goda kognitiv terapeuter, men som har varit bättre psykodynamiska terapeuter. Så det är att finna en god match mellan klient och terapimetode, och det är bara ha det mangfold, tror jag är väldigt, väldigt viktigt. Och jag tror att de patienterna som har mer relationella vansker också har behov för en mycket mer långvarig psykodynamisk terapi, kanske också för man ger psykedelika session, alltså för de får stoffet. Men kanske de som profiterar mer, det är ju bara antagelser, men de som kan profitera mer kanske på kognitiv terapi är de som har mindre grad av relationella traumer eller den typen av tillknytningstraumer då. Kanske också kan ha, ja, bara tränga en timme eller två med förberedelse. Men ja, så huvudpoängen är bara det att jag tror bägge tillämpningarna är väldigt, väldigt goda. Men att vi i alla fall integrerar bägge med psykedelisk terapi, så har man i alla fall säkrat också en mycket lättare implementering av psykedelisk behandling till framtiden. Att du slipper att träna terapeuter i en helt ny form, men att du heller kan tillpassa psykedelisk terapiformen lite mer till allerede existerande behandlingsformer. Ja. Toppen, jättehärligt. Och vad tror du om forskningsfältet om 20 år? Vad tror du det befinner sig då? Och vad frågar du? Ja, det kan ju vara, det kan vara att man har funnit att det inte är effektivt i det hela tatt. Nej då. Det kan vara det. Men det kan också vara att man har kommit ett stycke längre och har börjat utforska lite mer hur man kan bruka det. För exempel, det som är sannolikt väldigt är att bruka det i familjeterapi. Yeah. Alltså man snackar om MDMA i individualterapi för PTSD. Yeah. Och det har kommit någon studie där de också utforskar MDMA-terapi samman i parterapi, hvor den ene partner har PTSD, och hvor bägge, både partner utan diagnos och partner med, får MDMA för att jobba igenom då med en kognitiv parterapimodell för att få det bättre. Och jag tänker också att det är jätteviktigt och inte minst väldigt, väldigt passande om man tänker gruppterapi, men en väldigt god och grupp som känner andra gott är en familj. Så jag hoppas att se, kanske förhoppningsvis om 20 år då, men kanske om ett par år att man testar ut i en familjeterapisetting också. All right. Så gruppterapi, du ser många stora förhoppningar med det. Väldigt, ja. Tack så jättemycket. Okej, okay, tack.